God morgon på er och välkomna ska ni vara tillbaka till kalendern. Frollmans julkalender, Frollan Weekends drafts. Vi åker, nu börjar vi liksom. Det är god julfeeling faktiskt och det börjar närma sig. Idag är det den 17 december, igår var en tyngre dag med tuff utmaning. Vi har ju ett gäng utmaningar kvar och vi kommer fortsätta dra ifrån den här. Likesen ser fortsatt bra ut, alltså såhär, vi klättrar ju uppåt på listan med points. 5 poäng lika med 1000 FIFA points och det är en tävling vi kommer ha då den 24 december. En simpel tävling bara, men en vinnare av er som kommer få en riktig boost inför Team of the Year, va? Vilket kommer bli jäkligt kul. Så, om vi gör så och drar en lapp här, ska vi helt enkelt se vilken utmaning vi ska få. Innan vi läser den här så vill jag bara säga att droppa like på videon, 1000 likes, en poäng och sen kommentar, dagens fråga. Och det här blir väl en liten typ av shoutout samtidigt. Men om du har lyssnat på Nästa år med Ante Frolle, podcasten som jag har tillsammans med då före detta Ante Våli, numera Ante, eller ja, det är väl Ante Våli nu också egentligen, men han har inte gjort videos på väldigt, väldigt länge. Men OD YouTuber, vi har ju en podcast som heter Nästa år. Finns det poddar, finns. Om ni har lyssnat på den, skriv i så fall ja i kommentarerna och skriv vad ni tycker om den. Annars skriv nej och så går ni in och lyssnar på den. Men utmaningen finns i handen, så är det. Så är det, bam. Okej. Om det är någon gång man ska studsa tillbaka, bounce back från en dålig runda, så är det kanske med det här. Bam. Högst rating spelare. Den kommer bli maxad. Svårigheten med det här dock, som vi har haft tidigare när vi har gjort det här förr, det är att få ihop kemin. Det är det som är det svåra. Men vi hoppar in i alla fall i gameplay och går rakt in i footdraft. Så högst kemi. Eller högst rating. Vi har spelat väldigt mycket 4-3-3, men det är samtidigt typ den som går absolut bäst. 4-5-1. Ska vi satsa den? 5-2-2-1 känns ytterbacka. Tre, grejen är mittbackar är högt ratade faktiskt. Ska vi satsa en 5-2-2-1? Ja, vi gör det. Vi kör fem back bara för att det är kul. Nu ska vi se, Modric, Parejo, Falcao. Så vi får välja mellan Falcao och Modric. Falcao som är ett relativt nice kort, men ändå en Modric som jag tycker vi tar där och får en stabil på mitten. CR7 får vi ju sen då helt enkelt. Men det spelar ingen roll, det var inget. Nu ska vi se här. Salah, Martinez var ruggig faktiskt. Martinez var riktigt, riktigt nice. Men han född 97. Lautaro Martinez född 97. Okej. Salah kommer det bli, högst rating. Det är det här jag menar, kemin kommer bli knivig. Dybbe sig Ronaldo där. Vi fick en Ronaldo, men det länkar ju inte. Men vi fick en Ronaldo. Det är en dunder, jag kan spela han utan kemi. Så bra som han är. Mané, Neymar, alltså vilken start. Jo, det är som att spelet bara, okej. Från man har de högsta ratade spelarna, vi ska ge han det. Vi ska ge han det. Sen får vi inte lika bra, men Marcos Llorente och Arthur är ju ruggiga. Så Llorente är sick. Arthur dock länkar väldigt, väldigt fint till Ronaldo och Neymar. Måste nästan ta han. Än om Llorente är ruggigt bra kort. Nej, vi får ta Arthur där. Ytterback då, ska vi se. Tejes, Mondy, Halstenberg, Torreira rullar in som det högst ratade. Då hade ju faktiskt, inte bara sån, men då hade ju, då hade det funkat igen. Ja. Vi får helt enkelt ta Torreira där. Vad säger vi om det här kortet för övrigt? Alltså det är ju 87 i pace, det är ju decent, det är bra försvarsstats. Hur är rörligheten? 88 till exempel, ja. Decent, okej. Mittback. Det kommer bli Bonucci, den är inte dum med kemin om vi kan få in den centralt då. Och så kollar vi nästa mittback här då, en Van Dijk kanske. Casemiro, kolla! Bam. Så då är ju frågan vad vi, för mittfältarna bara länkar till en mittback, så är ju Arthur och Bonucci blir lite onödig där utåt kanten ju. Okej. Nästa här då ska vi se. 88 där på Koulibaly. Han länkar ju dock. Alltså det är det som nu knivar vi till där alltså, för han länkar ju då alltså. Okej. Så det kommer ju bli Koulibaly. Kommer vi höja kemin där? Det gör vi ju definitivt. Ja just det, Torreira länken ja. Den glömde jag ju bort. Höger ytterback. Vi ska se. Höger ytterback i denna draft. Kommer bli Carvajal. Det är Modric-länken där. Kan vi få en Messi sen så är det ju sick. Alltså, nu dock
skulle man ju egentligen kanske swappa där för att få upp kemin ännu mer. Torreira behöver helt enkelt flytta på sig förmodligen. Ja, vi får se helt enkelt. Jag har ju inte makten själv. Nej, just det, målvakt måste vi välja. Coutinho. Ah, Icardi. Tråkigt. Tråkigt. Den blir samma där, så då skiter vi den. Vi skulle ta, just det, målvakt. Då ska vi se. De Gea, Ter Stegen eller Alisson. Ter Stegen länkar just nu till Casemiro. Alisson kan bli jättenyttig sen. Länkar också till... Vad tror vi då? Grejen är, det är ju fler högt. Det är bara Van Dijk annars. Här kan det bli Ramos och det kan bli Piqué och det kan... Ja. Jag skulle ändå säga Ter Stegen. Och nu ska vi se då. We move. Mandy, Çanoglu, Nainggolan är högst rated. Den är inte helt tokig ändå ju. Jag tänker ändå där... Okej, så den skeppade vi faktiskt ner i kemi genom att spela Nainggolan. Just för den, okej. Så då får vi helt enkelt lira han lite. Här har vi våra första sämre kort. Och vi måste då välja Pavon. Kulusevski hade varit väldigt, väldigt bra. Väldigt bra hade det varit att få in. Men det får vi inte välja, Pavon blir det. Och då ska vi se då, nästa kort för räkning. Mandy, Delaney och Sergio Roberto. Den är fin ändå. För han kan ju faktiskt spela där. Faktiskt så kan han ju det spela där. Jag fattar inte att kemin inte går upp dock. Höger ytter till höger back. Det kan man ju tycka borde bli. För den går ju ner bara genom att spela han där. Sergio Roberto där. Jaha. Om man skulle... Om man skulle flytta den då. Och spela han där. 74. Och sen Bonucci. Bonucci där har vi en fin. Nu är vi uppe på 80 kemi. Men vi kan inte spela Bonucci vänsterback i en femback. Det går ju inte. Griezmann kommer vara den högst ratade. Okej, ska man satsa Griezmann där borta då? Bam, göra så istället. Varför ligger han bara på 4 kemi? Är det för att han inte har full där? Då behöver vi Sergio Roberto där. Då spelar han på 6 kemi. Men då behöver vi få in igen då helt plötsligt Bonucci. Och så Torreira. Alltså det är ju bättre. Det är ju bättre på någon vänster ändå. Okej. Vi får se. Högt rating. Det har den ju den här. Det har den ju definitivt. Royce. Oj. Kommer inte kunna användas. Det är en bra spelare. Men den kommer ju inte kunna användas. Vi har 88 i betyg på den här. Just. Oh shit. Mbappé. Med Griezmann-länken. Nej men. Den är sjuk faktiskt. Den är faktiskt riktigt sjuk. Måste vi ha Arthur fortfarande då? Jag antar att det är bästa fortfarande. Eller? Jo, vi har inget annat riktigt att komma med ändå. Royce hjälper ju inte. Alltså, vad är det för skjut? Får vi ihop keminer på någon vänster så är, kan det bli helt galet. Här har vi riktigt dåliga lirare. 76 finns på 2 stycken. På en spansk Luis Milla eller en då Badelj där. Som länkar... Okej, han länkar gul till Bonucci. Men han länkar också gul till Modric. Här har vi en Milla som skulle länka... Han är CDM dock, men som skulle länka grön där. Det hjälper inte. Vi tar då Badelj bara för att se. Höjer han en kemin där? Istället för Arthur. Det gör han inte va? Knappt va? Om vi kan ens komma dit. Vem? Nej, han sänker den. Nu ska vi se då. Kondogbia är lågt ratad numera alltså. Kondogbia dock... Atletico Madrid. Atletico Madrid på honom. Det är hans nation alltså. Den är... Vad är det ens för... Vart är han ifrån? Vart är vi någonstans här? Centralafrikanska republiken. Poselo. Ja men vi tar Kondogbia där. Och nu har vi bara backa kvar. Det kommer ju inte gå att få emot den här kemin. Om det inte är så att vi får typ såhär Sergio Ramos, Piqué. Eller någonting. Eller Chiellini. Gomes... Ah, så får vi Chilwell som högsta. Det var ju lite trött. Det kan jag ju säga. Okej, sista backen här då. Kan vi få en avgörande? Det ser inte ut som det. Kimpembe gör ju inte så mycket i och med att Neymar där tänkte jag skulle få en fin.
fin flärk av Kim Pembe liksom. För den höjer ju liksom inte ens där. Synd. Men för vi menar att vi inte kan få mer än 77 i kemi på den här. Målvakt, vad är det då i så fall? Någon Serie A-målvakt? 79 rating här på Bissot. Det var ju synd i och med att vi sitter ändå på... det spelar inte så mycket det. Bissot där. Vi sitter alltså på den och vi har då Ronaldo Supersub. Som är samma kemi. Jag vill ju hellre börja Mbappé. Ronaldo skulle höja kemin där, men vi kan inte spela Ronaldo CM. Det går ju inte. Vi har Salah där. Vi har då Casemiro, Bonucci och Koulibaly. Har vi någon mer back som skulle kunna höja upp? Det har vi inte. Nangolan, kan han spela utan att sänka för mycket där? Det gör han, kan han ju inte. Han skulle kunna spela istället för Modric dock, men det vill jag ju inte. Eller? Vill man kanske det? Ja. Det vill man nog. Och det är synd att vi inte rör ihop kemin på den här, för den här är ju 88 i rating. Det måste den ju vara när jag sorterar bänken, eller? Ska jag se. Nej, kanske inte. Det kanske är lite för... där kom 88 rating. Jag säger det. Det är ju en ruggig bänk. Och vi har ju faktiskt en del supersubs. Så kanske är det så att vi får råsatsa offensivt med det här laget. Och helt enkelt... Vi får dyngsatsa offensivt. Vi kanske ska köra... För han har väl ändå... Han har ju bara 3-star, 3-star. Vad sitter Modric på förresten? Han sitter på 4-star, 4-star. Alltså. Då är det nästan så att jag vill ha in Modric igen. Jag vill nog ha in Modric igen till att börja med. Nästan så att vi ska få in en Ronaldo skulle jag säga. Direkt. Kanske. Kanske. Jag vet inte riktigt. Torreira spelar dock helt utan kemi. Det måste ju gå att lösa det här på någon vänster. Jag såg att Ronaldo ger han högre, men Ronaldo där, det är alltså... Torreira landar också på... Vad landar han på? Också 3. Då kan vi lika gärna spela. Ska vi spela Ronaldo ytterback? Det vore jäkligt sjukt dock. Men varför inte egentligen? Varför inte? Ska vi försöka... Ge sådär då. Bam. Så kanske. Istället för att båda de ska spela på 7. Så får ju en 10 och en 7. Ronaldo fortsatt 3, men... Då gör vi så då. Och Sergio Roberto där. Det är offensiv deluxe. Men vi åker. 8:e final. Möter vi FC Youngstars med Pepe, Sterling, Mané. I en full BPL-squad. Det ser ut som typ ett weekly league-lag. Det skulle kunna ha varit det alltså. Ett nice lag. Men det känns som vi på pappret är mycket starkare spelare. Men det betyder ju också inte att vi har inte 100 kemi som den här killen har till exempel. Åh, ytor direkt för Sterling. För Sterling. Oj. Det är ju lekstuga med hela mitt försvar. Vakna nu, Frolman. Det där kan vi inte acceptera att han bara går och gör, du. Shit. Ja, det där är ju bara och det är bara att säga att han lekte ut med det där. Kom igen nu. Få lite fart i det här laget. Varför står alla still för? Oh no. Nu då. Mbappé. Eller Griezmann. Eller ut över lin. Jag kan ju säga så här. Efter att ha spelat med den här lite stund nu. Alltså någon vedervärdigare formation får man nog leta efter. Alltså den här. Den är så illa den här. Alla är helt snett ute. Och det känns inte som någon rör på sig. Alla står bara still typ. Kom igen då. Nej men ta bollen då. Det är 2-0. Vi kan inte åka. Vi har inte åkt ut i första rundan på hur länge som helst nu. Och inte med det här laget. Högst rating. Kom igen nu, Frolman. Men hallå, visa er då. Hittar in den där. Mbappé. Bortre. Let's go. Reducering efter 41. Kylian Mbappé. Det är en halvlek i en match som jag tycker att jag spelar väldigt dåligt än så länge. Men alltså den här formationen. Det är som att man inte kommer någon vart med laget typ. Jag vet inte om jag måste köra offensivt eller någonting. Alltså offensiv taktik. För jag tycker det här laget blir helt... Jag kör en offensiv. För jag tycker det här blir helt stillastående det här laget. Jag vet inte riktigt vad det är med det. Men alla är jättebrett. Till att börja med liksom.
i den här formationen, fembacklinjen. Och sen blir det som att de inte jobbar ihop typ. Ser ni det? Nu har vi liksom, det här är alltså en offensiv formation och vi har liksom ingen med oss som ligger kvar offensivt. Jag... Bam. Nu gör vi 2-2 ändå för att vi har sjuka spelare offensivt. Men det, ser ni vad vedervärdigt det kändes när man gick framåt? Ah, mycket, mycket snyggt. Mycket, mycket snyggt. Det här är inte allt bra, du. Mbappé. Nej. Han får, alltså... Jag gör inget. Men spring upp då, Modric! Helt ärligt! Han står helt still. Jag spelar ju en offensiv formation. Nu. Men... Och där jag. Mbappé, du krigar igenom. Ah, domaren. Ja, men det är ju ett skämt på ny nivå. Hur? Han kapar mig ju bara. Var? Ja, ah, det där är helt sjukt. Det där är helt sjukt. Ja, ah, det är en pinsam förlust, men 5-2 är 2. Eller 5... vad är det vi spelar? 5-2... Ja, ah, jag vet tusan vad vi spelar. Jag ska aldrig mer röra den här formationen i alla fall. Det är den vedervärdigaste formationen. Det där kommer vara frispark. Ja, det är klart det är din sopdomare. Så. Det är ändå kört, för han kommer bara rulla bak den. Det är ändå över. Och där är vi ute. Där är vi ute direkt. Vi får vår andra nolla. Eller ja, vi kan ju ha flax i något pack, men det kommer vi inte få. Är det vår andra nolla? Det är det, va? Är det inte det? Nej, vår är det vår fjärde nolla? Det kan inte vara. 1, 2, 3. Ja, det är det kanske. Det är det kanske. Åh, jösses, vad pinsamt. Det, jag ber om ursäkt. Men det ni kan ta med i alla fall är att oavsett vad som händer idag, oavsett hur svårt prov eller vad som än egentligen sker med er idag, ni skulle halka på isen och bryta benet, så har ni en bättre halvtimme just nu än vad jag precis har haft i alla fall. 5-2-1-2 eller någonting. Den rör ni aldrig. Okej? Okay? Lova det att ni aldrig rör den. För det är ibland det sämsta någonsin. Det ska jag säga. När jag får högst rating, jag får inte ihop kemin och jag har ju, men jag har ju fortfarande spelare som att göra att jag måste vinna den matchen. Men jag vet inte. Jag spelade klappkast. Det är bara det. Jag spelade dåligt. Jag spelade sämst. Jag tänker inte ens skoja bort någonting. Tack för att ni har kollat. Så här ser det ut. Okej. Okay. 0 poäng idag. Vi har 6 stycken art, vi har 6 stycken dagar, 8 dagar kvar. 6 stycken dagar. Det finns fortfarande tid att få massa mer poäng. Steppar upp till small bit igen. Värdelöst det här. Tack dock för att ni har kollat. Ha det gott på er. God jul.